Tjena! Ute på löppass i Skatros i Göteborg just nu. Det är vår i luften och det är härligt. Men i hösten när mörkret kommer, då är det skönt att kunna ha ett ljusspår som är bra upplyst. Och för att få det nu så ska vi vinna ljusruset. Så gå in på ljusruset.se och anmäl er. Anmäl er för Järva. Då tar vi det här.